nu tänkte jag köra ett race. Jag vet inte vad det är för något. Men vi får se sen. Jag måste vara tyst och koncentrerad. Oj. Hej då! Där. Hey! Oh nej. Kom du inte över? Ja, det gjorde jag på för... What? Vad i... Trodde... Jag är inlåst! Seriöst, vad är det här för skit? Men... Aha, nu fattar jag. Och sen exploderar jag. Tror att jag får damp. Så där... I vattnet, jag är under hela vattnet och under marken hamnar jag. What the heck? Vad i helvete är det här? Sen måste man komma upp dit, så. Eller? Kanske man skulle. Mare, är det okej om jag åker mål om jag ser det eller vill du fortsätta? Ta... Mare, ta jättemycket sats. Nähä, det går inte att vända på bilen. Får jag så här? Hoppas han klarar det. Alltså, konstigt. Vänta, jag vet nog hur jag gjorde. Jag försökte att stegra med bakhjulen, tror jag. Så. Trevarv. Det var väl inte så farligt. Okej, om jag vinner då åker jag i mål. Vad i helvete skulle man göra där alltså? Jag fattar inte. Okej, nu ramlar jag ner här. Aha! Och sen hamnar jag där. Hur går det, Mare? Okej. Det är rätt så kul, tycker jag. Ska svänga här. Jag tycker inte om att min gängfärg är grön. Ska snart skapa ett eget gäng. Nej, gör inte det, Mare. Försök ändå. Någon gång lyckas det, okej? Okay? Nej, men försök ändå. Okej, prova att ta ännu mer sats och bara åka och sen åker du rätt upp.
hur förlorar du? Åker du åt sidan eller krockar du i den? Vänta, jag kommer. Jag är hos dig nu. Hur menar du då att jag visar hur man gör? Okej. Så där, jag klarar det. Oj. Kanske jag kan göra så här för din skull. Det var snällt, Martin. Så där. Sen bara gasar och... Ja! Jag vet hur man gör! Hörru! Stegra med bilen! Jag lovar dig! Du kommer upp om du stegrar. Okej. Okay. Om inte det går så går det inte. Men det gjorde jag. Och det där var smart att jag dog. Så där. Kommer jag hit igen. Trevligt. Du klarar inte det här, Martin. Det kanske vilken bil har du en fråga. Okej, det kanske med T20 man klarar det här. Vet inte, men han har inte T20 och utan den går inte det här racen, jag lovar er. Jag ska försöka klara det här jag och... Så där måste vända på bilen. Nu håller jag med Martin att det är svårt och osmart, men hur länge ska man vara här? Mare, ta bort den lite mer från micken. Ni skulle bara höra, han stoppar musik. Och han har musik på irriterande, men inte längre. Sådär, jag kommer tillbaka, Mare. Jag har inte spelat in video på länge för att jag har inte haft internet hemma. Bredbandsbolaget suger. Ja, det kan det. Mare ska få min bil. Det här kommer bli jävligt kul för han alltså. Så att han i alla fall får se hur det ser ut där. Men jag vill inte klara det. Du hade ingen T20 konstigt. Jag kan prova med din bil. Så får jag se hur jobbigt det är för dig.
lägga en mina här borta. Jag håller med dig, din bil var skitseg alltså. Alltså, är det CP på den här bilen eller? En fråga. Jag håller med dig, Martin. Du hade inte klarat det där utan en T20. Det var så jädra svårt alltså. Där, hur länge måste jag ramla ner här tills jag dör? Vad sa ju det? Sen hamnar jag under vattnet. Ska köra här utan att ramla. Jag sa ju det. När videon blir så jävla lång. Jag tror att jag får avsluta videon nu. Eller nej, jag kör en stund till. Nej, jag avslutar videon nu.